Jag tänkte säga några ord om dialog i de här processerna när det ska uppföras bostäder. Det vi i Rättvisepartiet Socialisterna har föreslagit tidigare, det är en omvänd process när det kommer till dialogmöten. Och det står vi faktiskt fast vid. Vi tycker att en bra sak skulle vara att man faktiskt börjar med dialogmöten. Och exempelvis gör civilsamhället, grannar, organisationer som Dalar för integration och så vidare engagerade och involverade i arbetet om var är en bra plats att bygga tillfälliga bostäder på eller bostäder för ensamkommande. Man kan ha en process av dialog och inkluderande. Sen beslutet fullmäktige. Och sen det officiella samrådet när byggloven ska komma. Det står vi i Rättvisepartiet Socialisterna för. Men det är inte riktigt det som är Moderaternas avsikt när man nu pratar om medborgardialog. Så här är det va. I början av året så var det ju aktuellt att bygga ett boende för ensamkommande i Vändelsö. Och de planerna gick ju om intet. Kort och gott så kunde inte kommunledningen garantera tryggheten för de ensamkommande barnen längre. Men jag minns i den fullmäktigedebatten i februari så sa Moderaterna att det gick inte så bra att uppföra det här boendet i Vändelsö. Citat, det är omöjligt med integration där. I Vändelsö alltså. Ja, det var ju synd. Ja, nytt kommunfullmäktige, nu är vi i december. Då pratar vi inte bara om Vändelsö längre. Nu är det 10 olika platser vi pratar om. Och nu hör man tongång, ja men Brandbergen och Jobro, där är det omöjligt med integration. Jaha, ja då går det inte där heller. Och här kommer vi då till nyckelfrågan va. För att grejen är att tidigare i höst i Huddinge så stoppade den moderatledda kommunledningen förslaget att uppföra modullägenheter åt flyktingar i Fullersta. Och det var en liknande debatt där, det var oro, det var flygbladsutdelningar från högerextrema grupper och så vidare. Och man böjde sig för de protesterna. Och även där fanns ju det i diskussionen, det är omöjligt med integration i Fullersta. Och nu vet vi ju här också att många anser att det är omöjligt med integration i Jobro, i Brandbergen. Antagligen därför att det är områden som har tagit emot ganska många flyktingar och invandrare under många, många års tid. Då kan man ju tycka att då skulle ju Fullersta eller Vändelsö vara perfekt. Men nej, det är det tydligen inte heller. Det går inte heller. Resultatet av det här i Huddinge, det blev att de här bostäderna ska byggas i skogen i Loviseberg. De kommer inte ha några svenska grannar. Och då undrar jag. Oavsett vilken dialog man har. Och oavsett människors oro. Därför att människors oro kan man bemöta med fakta. När flyktingarna kommer så kan man anstränga sig att ordna möten. Hej, här är era nya grannar, här är de här, här är fikabröd, här är kaffe. Man kan ordna det, man kan faktiskt lösa det. Istället så har det blivit vanligare att partier väljer att spinna vidare på människors oro som då eskalerar och inte för någonting framåt. Summa summarum blir då att de här flyktingarna i Huddinge får inga grannar. De ska bo i skogen. Och då undrar jag, därför att många moderater har ju tidigare talat om varnat för parallellsamhällen. Och talat om hur viktigt det är med integration. Och då undrar jag, hur väl kommer det gå för den moderatledda kommunledningen i Huddinge att integrera de här nya länderna med uppehållstillstånd i skogen utan grannar? Och hur ser ni på frågan om risken för parallellsamhällen
om det är så att de här barackerna, som ni kallar det, ska uppföras i skogen till och med. Och inte i våra egna områden, där vi kan mötas genom idrotten. Jag måste upplysa ledamoten att vi beslutar inte om någonting. Det här är Haninge kommun, vi kan inte yttra oss om vad så Huddinge kommun tar för beslut. Okej, vi har ju visserligen diskuterat allt från skatteflykt till kriget i Afghanistan, men jag respekterar det. Och avslutar mitt anförande med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut.